Hej, välkommen till det sista rock'n'roll-forskningsavsnittet innan jul och ett lite längre juluppehåll. Det här avsnittet har vi kollat på en artikel som handlar om varför vi gärna lyssnar på andra människor då de avslöjar sina känslor för oss. Dan är tillbaka med ett metaltips. Snart är jul, nu åker vi. Alla hamnar vi någon gång i en svacka i livet. Det kan vara sorgen när någon nära anhörig går bort eller den vånda vi känner när vi separeras från någon som vi håller kär. Och det är ganska vanligt att vi då känner ett stort behov av att få någon som lyssnar på våra upplevelser och våra känslor och som vi kan gråta ut hos. Och ganska snabbt märker vi då vilka människor i vår omgivning och närvaro som tycks vara intresserade av att ta del av det vi har varit med om eller det vi är med om, medan andra tycks mer eller mindre ointresserade för att lyssna på det vi har att säga. Mm. Och det jag funderar på då, det är vad är det som gör att man vill sitta och lyssna på när folk vräker ur sig sina jobbiga upplevelser? Finns det skillnader och vart kommer de ifrån egentligen i sådana fall? Precis, och det finns en del studier gjorda på det här faktiskt. Man kan ju verkligen fundera på det. De elaka och ointresserade människorna som inte vill lyssna. De som verkligen bryr sig om oss och vill lyssna jättemycket. Men det finns faktiskt lite forskning som är gjort på det här. Och jag har läst en specifik artikel som skulle kunna vara en del av förklaringen till det hela i alla fall. Och de här forskarna, de har utgått från något man kallar the belonging hypothesis. Det vill säga huruvida jag har ett behov av att tillhöra ett större sammanhang eller ett socialt sammanhang. Och man ställer upp hypotesen att om det är så att jag har ett behov av att känna mig in i en grupp eller i en relation eller tillhöra ett sammanhang, så är jag mer intresserad av att lyssna på dig när du vräker ur dig dina känslomässiga lidanden eller historier och du vill få ur dig allt du vill ha berättat. Så tillhörigheten i grupp, i sammanhanget, ska vara betydelse för om jag är intresserad av att lyssna på känslomässigt utlämnande eller disclosure som man kallar det i artikeln. Så med andra ord, de människor som har en stor viktig del av deras identitet, det är att vara en del av ett socialt sammanhang tillsammans med andra människor, skulle således vara mer intresserade. Precis, att kunna känna sig inkluderad i ett socialt sammanhang ska just kunna styra om vi lyssnar eller inte. Det här försökte man då ta reda på lite olika sätt. Man gjorde två stycken delstudier kan man säga i en större studie. I den första studien så tog man strax över 200 personer som man valde att ge två stycken olika former av testformulär. Ett formulär, det mätte just i vilken grad man var beroende av andra och ville tillhöra ett socialt sammanhang. Helt enkelt självskattningsformulär. I det andra formuläret fick man fylla i hur intresserad man var att lyssna på människor generellt. Både som generellt lyssnande i sig, men man kunde också dela upp det här i två olika delar. Det ena av mer emotionell, känslomässig karaktär och det andra av det man kallar för deskriptiv karaktär, alltså det som är bara förklarande. Och det deskriptiva skulle kunna vara en lite grann om det här berättar att ja, vi var tillsammans i 2 år. Det är en beskrivning om någonting. Men det emotionella delen av det skulle kunna vara det var jättejobbigt när vi gjorde slut efter 2 år. Så den typen av olika former av lyssnande kunde man skilja på i det här självskattningsformuläret. I det andra delstudien, då hade man lite mindre folk inblandade. Då var det ungefär 75-80 personer, om inte jag nu helt missminner mig, som man tittade på. För då ville man titta på om det är så att vi kan identifiera en grupp som faktiskt har varit med om och känt en sån här social exklusion. Det vill säga att vi har mått dåligt över att faktiskt ha blivit socialt utputtad eller exkluderat i något sammanhang. Skulle en sån grupp vara mer angelägen om att verkligen lyssna för att få tillhöra? Så man gjorde här att man hade den här stora gruppen som man delade in i 3 stycken mindre grupper. En grupp fick berätta om just situationer de var socialt exkluderade. På så sätt får man så att säga upp det medvetandet. De andra 2 grupperna de fick berätta om lite mer neutrala saker som inte hade att göra med känslor. Sen fick de fylla i de här samma formulär igen och då kunde man se att den grupp som hade beskrivit
de sociala exklusionen reagerade på ett lite annorlunda sätt än vad de andra gjorde. Det man då kom fram i den här studien, det stämde i väldigt stor utsträckning överens med hypotesen, nämligen så att personer med ett behov av socialt acceptans och inkluderande också gärna lyssnade mer. Men det fanns några intressanta delar. I den första studien så kunde man konstatera då att man gärna lyssnade mer, men det fanns en väldigt stor skillnad när det gäller emotionellt prat och deskriptivt prat. Man kunde alltså se det här sambandet med social inklusion och socialt behov, belonging, och emotionellt prat. Men däremot så fanns det inget samband mellan deskriptivt prat. Så där är den känslomässiga komponenten i lyssnandet väldigt viktigt, att det är det man lyssnar på. Så kortfattat, det du såg, det var alltså ett tydligt positivt samband mellan behovet av att vara en del i ett sammanhang och viljan att lyssna på känslomässig eller emotionell information. Precis. Just det. Och det var lite spännande att det kunde skilja, alltså inte lyssnande i sig utan lyssnande på emotionellt innehåll, det var det som var det viktiga. I den andra studien, man hade delat upp dem, så kunde man också se då att den gruppen som var mer socialt beroende och hade varit utsatt och fick beskriva en social exklusion också hade högre, svarade högre på behovet att känna den här sociala tillhörigheten. Och följaktligen också som en konsekvens i större utsträckning lyssnade på emotionellt innehåll, men än en gång så fanns det ingen sån indikation eller samband med det deskriptiva innehållet. Så det är ett spännande resultat faktiskt som stöder då den här belonging-hypotesen. Och intressant ur studie 2 då att man med en så pass enkel intervention eller manipulation kunde åstadkomma skillnader i vad man föredrog när det gäller lyssnande. Och man kontrollerade naturligtvis också för hur man faktiskt då, när man hade beskrivit den här sociala exklusionen, att man faktiskt hade nått en viss nivå av känslomässigt påslag för att man inte skulle få någon sammanblandning mellan grupperna. Just det. Så det var ett spännande resultat. Ska man då fundera på vad man kan använda det här till? Ja, använda är kanske svårt att säga, men däremot kanske förklara en sak. Och det är väl det att personer som kan te sig ointresserade behöver inte per definition vara ointresserade av oss. Utan det är helt enkelt bara det att vi har inte samma behov för vår egen skull att lyssna. På samma sätt som folk som gärna lyssnar på oss faktiskt kan det kan vara en del av deras egen behov att lyssna på vad vi berättar. Och inget av det här är dåligt och inget av det är bra, utan i det senare fallet kan man säga att vi faktiskt kan gynna varandra på det sättet. Man skulle kanske kunna lite retsamt säga att om vi vill bli en bättre lyssnare så bör vi tänka på, innan vi sätter oss i en situation där vi ska lyssna, så gör vi kanske bäst i att tänka på en händelse i vårt liv där vi har känt oss utanför. Det är inte omöjligt att man faktiskt skulle kunna framkalla den typen av reaktion hos oss själva. Men det ligger i linje med just att man testade att framkalla det här och fick ett bättre lyssnande emotionellt, eller vad man ska kalla det så. Så det är väl värt att prova. Prova gärna det där hemma. Dagens begrepp som jag tänkte redogöra för är någonting som kallas för regression to the mean, eller regression mot medelvärdet. Och det här är ett fenomen som är väldigt, väldigt viktigt att känna till när det gäller mänskligt beteende, som bygger på att allt beteende följer en naturlig variation. Så att vi mår olika beroende på olika tider på dygnet, på om vi har ätit, sovit och så vidare. Vår prestation varierar över tid, ibland går det bra, ibland går det mindre bra. När vi anger våra attityder till någonting så ser det olika ut om vi skattar vid ett tillfälle jämfört med om vi skattar vid ett annat tillfälle och så vidare. Och så här ser allt mänskligt beteende, känslor, tankar, attityder ut. Det är alltså att det går upp och det går ner. Och regression to the mean innebär att rent statistiskt sett så är det sannolikt så att efter en period där det har gått upp väldigt mycket så kommer det att gå ner och närma sig medelvärdet. Medan om du har haft en period där du har varit ner under en längre period, så kommer det att efter ett tag sannolikt vara så att det går upp när det gäller humör eller prestation eller någonting liknande. Och anledningen till att det är viktigt att prata om regression to the mean och känna till det är att när vi söker hjälp, exempelvis om vi söker hjälp för att vi mår dåligt eller vi söker hjälp för att vi vill utvecklas i vårt ledarskap eller i vår organisation, så gör vi det oftast i en period där det har gått ner. Det vi inte tänker på det är att den naturliga variationen och regressionen mot medelvärdet sannolikt kommer göra att vi på naturlig väg kommer att börja må bättre.
Men det kommer vi inte riktigt att se. Eftersom när vi då söker hjälp hos en psykolog eller coach eller konsult eller liknande och får det här uppsvinget som hade kommit ändå, så blir det lätt att vi tillskriver orsaken till den hjälp som vi tycker oss ha fått av den här personen. Genom att känna till regression to the mean så kan man i kontrollerade studier med experimentgrupper och kontrollgrupper hålla detta konstant och eliminera risken för det. Men det kan vi aldrig göra när vi ska bedöma vår egen prestation och dra slutsatser om vad som har lett till att vi har presterat och mått som vi har gjort. Och därför är det viktigt att känna till begreppet regression to the mean. Hej på er, jag är tillbaka, er eviga musikaliska vän, ert ljus i mörkret. Daniel Nordström är namnet och jag är här för att leverera ännu ett metaltips. Idag har våra